Nu har vi med oss TV4-nyheternas Mellanöstern-korrespondent Samir Abueid på plats i Istanbul. Hur har reaktionerna varit så här långt efter folkomröstningsresultatet igår? Ja, när resultatet kom sent igår kväll då, så var ja-anhängarna ute och firade och samtidigt då, de som förlorade valet, alla som hade röstat nej, där var det många som var ute och protesterade, och bland annat då, här i centrala Istanbul där jag befinner mig just nu, så var det många mindre grupper i och för sig då, men som protesterade i många timmar, ända in över midnatt. Det är ju så att den här ledningen, eller den här vinsten för ja-sidan, var ju så knapp, och Turkiet var redan innan ett väldigt delat, djupt splittrat land, och nu så kommer den här klyftan då bli än djupare, för oppositionen erkänner egentligen inte det här valresultatet. De menar att det har förekommit valfusk, och de krävde ju till en början en omröstning. Den har ju valnämnden nu avslaget, och man har gått ut med det officiella valresultatet, men det är väldigt oroande här inför den närmaste framtiden här, att oppositionen då, halva befolkningen egentligen då, alla de som röstade nej, är övertygade om att valet inte gick rätt till. Ja, det blev ju i det närmaste 50-50, en svag seger då för ja-sidan. Kan man hävda, eller säger man, att det här var ett korrekt demokratiskt genomfört val? Alltså, det återstår att se egentligen, och senare idag så ska internationella valobservatörer som var på plats runt om i Turkiet, de ska komma med en rapport om det här valet var fritt och rättvist. Men man kan säga det också att jag var i flera vallokaler, och jag har ju bevakat flera val här tidigare i Turkiet de senaste åren, och då har det varit representanter från både det styrande partiet AKP och från oppositionen. Representanter har varit på plats för att övervaka valet, och de är också är med då under hela dagen, hela kvällen, när röstning sker, när röster räknas. Och det var det också som då valnämnden menade här igår kväll när de avslog den här överklagan. De sa att oppositionen har varit på plats i vallokalerna när röstandet och räkningen gick till. Så att det kom ju också en del rapporter om mindre incidenter. Det brukar det göra här då, men det blir väldigt intressant att se här vad den här rapporten kommer visa. Vi räknar också preliminärt att kunna visa den presskonferensen om internationella valobservatörerna klockan 14 preliminärt här i TV4 Play. Men du Samir, om man vrider tillbaka klockan då till valrörelsen, har den gått rätt till? Har ja- och nej-sidan fått lika mycket uppmärksamhet? Har de haft lika stor möjlighet att komma fram med sina budskap? Nej, på det sättet så har det inte varit helt rättvist, för ja-sidans kampanj och deras budskap har framförts på ett helt annat sätt än nej-sidan. Ja-sidan dominerade fullständigt, dels medierna som regeringen kontrollerar, och de stödjer ju, de är ju på ja-sidan, och även då gatubilden var full av ja-sidans budskap. Medan då nej-sidan hade det väldigt mycket svårare att nå ut. Men man kan också säga det att Turkiet är ju ett delat land, djupt splittrat, och det var ju ungefär så här då man trodde att det skulle bli i omröstningen, även om det kanske blev ja-sidan vann då lite knappare än vad man trodde, men det är ungefär 50-50. Och man trodde också att människor kommer att rösta efter var de står politiskt, alltså om man är för eller emot regeringen. Så att det var ju ganska givet för väldigt många, för kanske de allra flesta då, hur de skulle rösta då. Och det här handlade ju mycket om för eller emot president Erdogan. Med tanke på det du säger, Samir, hur den här valrörelsen har gått till och att nej-sidan haft väldigt svårt att komma fram av många olika anledningar då, så är det ändå ganska uppseendeväckande att så många röstar nej. Det är ju i princip 50-50.
Ja, precis. Det kan man säga. Men samtidigt så tror jag då att det här, alltså kampanjen då kanske inte spelade så stor roll. Utan man hade redan bestämt sig innan de allra flesta var de skulle rösta. Och det handlar ju om man vill att det ska fortsätta, att Turkiet ska fortsätta styras av ett parlament. Eller om man vill gå över till presidentstyre där presidenten dessutom blir oerhört mäktig. Så att... På det sättet kanske inte spelade så stor roll, men det är ändå ett problem för legitimiteten i det här valet att det är så nära då, eftersom det handlar om en sån stor förändring att ändra statsskick. Så i vanliga fall så brukar det vara så att det ska vara en bred majoritet för om man skriver om en ny konstitution. Helst ska ju nästan alla vara överens och partier över blockgränser och så. Men här då så är det precis som du säger då 50-50. Och där då den ena halvan, de som röstade nej, tror att det här valet inte gick rätt till och de erkänner inte valet. Och det... kan ju då skapa stora oroligheter här framöver. Stanna kvar, Samir. Jag tänkte att vi ska höra ett litet utdrag ur president Erdogans segertal från igår kväll, där han gör ett uttalande som inte minst i omvärlden fått stor uppmärksamhet. Şimdi bundan sonra dedim ya vides büyüteceğiz. Ve yolayla devam edeceğiz. İşimiz çok. Yapacağımız çok şey var bu ülkede. İnşallah ilk iş hemen bu konuyu Sayın Başbakan'la, Sayın Bahçeli'yle de görüşeceğim. Meydanlarda hep bununla karşılaştım diyeceğim. Zaten Sayın Bahçeli ben desteklerim dedi. Sayın Yıldırım aynı şekilde. Fakat Kılıçdaroğlu da destekleyeceğini söylemişti. Eğer gerçekten destekler de önüme gelirse ben bunu alırım. Ha, desteklemedi. O zaman yapacağımız şey ne? Bir halk oylaması da onun için yaparız. Ja, president Erdogan inför sina anhängare igår och det talas om dödsstraffet här, Samir. Ja, hur ska vi se på de här uttalandena? Ja, Erdogan började prata om att återinföra dödsstraffet i Turkiet förra sommaren efter det misslyckade kuppförsöket där han menade då att de som ligger bakom det här kuppförsöket de förtjänar inget annat än dödsstraff. Och det var ju uppfattades som väldigt oroande från EU och från många andra då i omvärlden när han började prata om det. Och sen har han också pratat om det inför folkomröstningen, men att han tog upp det redan igår är ju ganska överraskande faktiskt. Och Turkiet, de avskaffade ju dödsstraffet 2004 efter påtryckningar eller efter krav från EU att om Turkiet ska förhandla om ett eventuellt framtida EU-medlemskap så kan de inte ha dödsstraff kvar. Och att han nu då pratar om att det kanske ska återinföras, det innebär ju då att Turkiet absolut inte kan bli en framtida EU-medlem. Men nu är ju relationerna mellan Turkiet och EU väldigt, väldigt illa redan. Och Erdogan har agiterat mycket mot EU i sin kampanj här inför folkomröstningen och kanske har vunnit mycket röster på det också. Att han står starkt och han viker inte ner sig mot EU, mot påtryckningar från EU. Men det är ju så att den här relationen mellan Turkiet och EU kan nu komma att bli ännu sämre än den redan är. Jag ska prata mer om det också alldeles strax, Samir, med Paul Levin. Men till sist då, Samir, med tanke på folkomröstningsresultatet, hur ser du nu på Turkiets framtid? Ja,
Ja, det är en väldigt oviss framtid skulle jag vilja säga, eftersom då landet är så delat nu, och jag pratade med många igår kväll efter att resultatet kom, och de som stödjer Erdogan var ju väldigt glada och såg det här som en seger, och de tror att nu så kommer Turkiet bli stabilare och stå starkare i en orolig tid. Men då väldigt många, då hälften av befolkningen som röstade nej, är tvärtom nu väldigt pessimistiska, och många var helt förkrossade som jag pratade med igår, och ser ingen framtid i Turkiet och är väldigt oroliga för att nu då Turkiet ska gå mot ett alltför auktoritärt styre. Och en del faktiskt, och unga människor som jag pratade med, säger också att de är beredda nu att lämna, försöka flytta från Turkiet. Tack så mycket för det, Samir Abueid med oss från Istanbul. Och Samir tillsammans med fotograf Anders Hallengren fortsätter förstås att följa efterverkningarna av folkomröstningen i Turkiet, som alltså resulterade i en knapp men dock seger för ja-sidan. Det kommer alltså bli en grundlagsändring som innebär att president Erdogan får långt mer makt.